Efter en avslutad resa och ett nytt äventyr är vi på väg hem. Ett gäddfiske bland skogssjöar och kristallklara vatten. I en enastående natur med väder och vind som satt oss på prov. Glädje, frustration och tålamod. Ett evigt sökande längs milslånga skogsvägar efter Sveriges kanske argaste fisk. Gäddan. Den är bra! Nej! Du shit! Jag kommer med hovan. Den är fan, den är bra. Den är bra. Fisket i år har ju varit, det har varit riktigt roligt. Vi har fått vara med om allt om stora abborrar och riktigt arga gösar, och det har varit variation på fisket. Men ett nytt äventyr, vi sitter i bilen, jag och Andreas, och de här dagarna kommer handla om gäddfiske. Målet är att utforska lite nya vatten, lite mindre sjöar, men även lite safe spots där vi vet håller riktigt grov gädda på lite större vatten. Så det ska bli, vi är riktigt taggade. Vi har någon timme kvar här i bilen innan vi når slutdestinationen som är Mellanströms stugby. För mig handlar fisket om så mycket mer än stressen för att fånga den största fisken. Det är resorna och djurlivet och upplevelsen. Möjligheten att träffa nya som gamla vänner och koppla av framför en värmande eld och njuta av stunden. Sverige har en area på nästan 450 000 kvadratkilometer med över 260 000 insjöar och havsöar och anses som ett av världens sjörikaste länder med stora älvar och höga fjäll. Och efter en lång resa längs inlandsvägen och dess vyer så är vi äntligen framme. Ja, den långa bilresan är avklarad och med utsikt över vattnet i vyn bakom stugbyn så ska vi börja packa ur bilarna och be oss in i stugan. Ja, nu känns det som att kliva in i ett andra hem. Det finns olika konstellationer av stugor på Mellanström. Min personliga favorit är en stuga som heter Smedjan. Här finns allt från varmvatten, dusch, ett allrum, tv, soffgrupp, kök som vi kan göra lite käk när man kommer hem från fisket. Lite olika konstellationer beroende på hur många man är, sängplatser och så vidare. Sen har du flera stugor självklart, också olika konstellationer, och är det någonting så frågar man Inger och Morgan så är de mer än behjälpliga på allt som kan tänkas. Så här trivs man verkligen. Det är bara att göra sig hemmastad kvar. Sen ska vi göra lite käk och som alla gäddfiskare vet, bland det bästa dagen före det är att pilla lite med beten, spön, rullar, kolla igenom allting som man känner sig riktigt beredd inför imorgon. Sen blir det lite mat och sen så går vi och lägger oss. Och vi syns imorgon bitti på vattnet. God morgon, vi har precis kommit fram på vattnet och det är en riktigt fin morgon, men lite för lite vind än för våran plan. Efter lunch så kommer det börja blåsa upp lite mer och taktiken är väl att försöka söka just Pålands vindsidan på öar, längre landformationer och runt grynner då. Försöka hålla oss kring mellan 2 och 4 meter där vi fiskar, för att se om vi hittar någon aktiv gädda. Men här vi är supertaggade och det är bara att dra ut. Nu kör vi. Ja, vi kommer fram på första stoppet. Det kanske blir tufft idag, jag vet inte. Det är fortfarande ingen vind. Några favoriter? En gäddfärgad Otus. Får se om den kan leverera när det är så här vindstilla. Sen har vi också en favorit. En Haku. Den är riktigt vältuggad. Och sen har vi en Peto. Jag tror det får bli starten idag i alla fall. Också en vältuggad. Smelt on the beach är en riktig favo. Sen har jag faktiskt en liten
En liten överraskning. Ett nytt gummibete från Storm är det. Och den här ska få smaka nu under resan. Får vi se. Jag har faktiskt testat den lite hemma och tänkte berätta lite mer om det sen så. Ja, första fisken, det tog inte så lång tid i alla fall nu. Den är jätteliten. Tog på en haku, mjölk, tjup. Kom tillbaks. Riktigt fin. 80-85 kanske. Smällde på haku. Funkar riktigt bra efter den här stenkanten här nu. Är det på Vislab? Ja, den är fin. Vislab. Oj. Här kommer hoven. Meter i alla fall. Fin. Snyggt. Nice. Vislabben levererar. Här, varsågod Perlus. Har du fått ut det? Jajamän. Nice. Där har han. Vältuggad. Vi stod och körde lite hake tidigare här och började fastna i massa nata och körde på lite offset-riggad Ja, den är fan grym offset. Vislab och första kastet. Baff, sa det var bra fight. Riktigt bra fight. Ja, nice. Närmar oss lunchdags så vi har kommit till ett nytt område. Och vinden har i alla fall börjat tilltaga lite grann. Och det är det vi har väntat på. Vi har väl 7-8 gärdor upp och jag tror vi har 90-plussare som Andreas tog på topp, ryggbred. Den var riktigt stark. Så vi ska väl, det är det här vi väntar på. Lite vind och jag hoppas att vinden kan göra att vi får en större fisk innan slutet av dagen. Och så ska vi väl ha lite käk också. Så man får lite bättre koncentration kanske. Ett snabbt matstopp tänkte vi. Det är lätt att man, i alla fall vi, glömmer att käka när vi är ute. Och det... man blir så jäkla... Energin tar slut. Man skulle fan stanna upp och ta sig tiden och käka. Men ibland är det svårt. Så är det. Och det blir pasta bolognese för mig och kyckling tikka masala för PD. Så får vi fortsätta sen med... Då är det 3-4 timmar kvar i alla fall innan det blir mörkt. Så. Det här nya betet som jag pratade om är ett nytt gummibete från Storm. Vi väntar på käket så kan jag passa på att visa det här. Det heter Vislab. Personligen tycker jag att det är inspirerat lite av T-bone. Det bygger på lite kollapsteknik och du kan rigga det precis som vanligt. Traditionell riggning. Använda vikterna från ripsystemet. Funkar alldeles utmärkt. Det som utmärker Vislab det är att det är urtaget i ryggen. Vilket det bidrar ju också med kollapstekniken. Likt T-bonen. Men det som har funkat riktigt bra på resan. Och det som för mig i alla fall har gjort det till ett riktigt fränt bete. Det är ju offset-riggare. Här är det. Alltså jag har testfiskat under våren och jag kan säga så här. I det absolut tätaste av allt skit man kan hitta så kan du fortfarande fiska Vislab. Och dels är det ju för att linjen över kroken den blir ju helt slät. Den gömmer sig nästan inne i ryggen. Så det är, och att den kollapsar gör ju också att krokegenskaperna blir bättre på en offset-krok. Så det är någonting verkligen värt att testa, helt klart. Jag ankrar. Skynda. Dra den här sitter. Yes! Jajamän! Woo! Härligt! Fy fan vad grymt! Var det på Vislabben? Jag var på Vislabben. Igen.
Oj, vilken trassel. Rassel och bling och blåst. Ja, vänta, jag hjälper dig. Ja, Vad kan det vara? Meter 5, meter 10 kanske? något sånt. Jäklar vad fin. Riktigt fin. Ja, riktigt stabbig. Det har vi väntat på hela dagen. Jag såg det. Nu när vinden kommer så... Du menar att vinden har vänt? Vinden har vänt. Ja, grymt. Vilken firre. Äntligen. Så vi har tagit sista kastet för kvällen och börjar blåsa på lite. Jag börjar bli lite frusen i alla fall. Jajamän, det blåser på duktigt gör. Men ja, nya tag imorgon. Nu åker vi hem och värmer oss. Värmer oss framför elden i Mellanström. Det blir kalas och sen något gott att käka och något gott att dricka. Syns vi imorgon bitti. Andreas fick avsluta kvällen med en fin Norrlandsgädda innan vi begav oss mot stugbyn. Sedan 2010 bedrivs Mellanströms stugby av Inger och Morgan Strandberg. Här möts fiskare från hela världen för att uppleva Lapplands fiske och skapa minnen för livet. Med långt över 24 bäddar och olika boendealternativ så är stugbyn ett populärt resmål för många människor. De avslutande middagarna framför den öppna elden är något som alla gläds åt innan solen går ner. Regnar det då inte? Ja, det regnar. Nu är det bittert. Idag och imorgon så ska det komma in riktigt ruskväder, men det är så det är. Det är bara att kriga på, det vet vi allihopa. Det är knappast som man avbryter och åker i land och mår gott och värmer sig. Det är bara ner med huvudet i skiten. Hur som helst i alla fall, jag tänkte vi checka in och kanske blir svårt att filma idag, resten av dagen och imorgon. Dels ska det blåsa jäkligt mycket imorgon. Så vi får se om vi lyckas. Hur som haver, vi har några dagar kvar och ja, idag är det som det är. Vi har ju fått mycket fisk i slutet av dagen ändå, men den där stora som vi brände, det kommer jäcka mig hela natten. Det vet jag. Det usch. Vi ankrar upp här lite grann, jag och Jonte, för att plocka ordning här. Första stoppet där är egentligen inte för att fiska, bara för att rigga ordning alltihopa. Och så reser jag mig upp, sätter på en hake och reser mig upp. Och så ser jag att det står en fisk på botten här. Bara lägger ut haken, smack. Sög i direkt, helt otroligt. Så det är verkligen en bra start på dagen. Det. Den här han har sugit i sig en liten kompis. En typ en halv kilos gädda som ligger i magen här. Ja, det är riktigt jäkla surt alltså. Vi kom fram till ett vassbälte och sen så kastade jag ut haken och ha en smäll relativt på en gång, alldeles på spetsen på vassen. Och bommade den och sen så gjorde jag ett stopp och så sög det igen. Och det var en riktigt stor gädda. Jag hoppas inte att det var resans gädda, men det... Ja, och i vändningen så bara... Hörde jag bara. Då gick knuten. Eller skav på linan. Jag hoppas att det är skav på linan. Hur som så är det så jäkla tufft. Och det är tufft att ladda om också efter det. Men jag hoppas att vi får någon revansch i alla fall. Eftermiddagen fortsätter och vinden börjar tillta rejält. Några tunga regnskurar passerar snabbt och vi letar nya områden att fiska av. Men ändå lyckas kvällssolen bryta sig igenom och vi hittar aktiv och en aning större fisk. Ja, den där vinden vi ville ha, den har vi i alla fall fått med råge. Vi stannar till
i något sån här lä här i alla fall och käka lite. Och vi hittade ett gräsbälte alldeles utanför där vi satt och käkade, så vi rippade upp lite smågädda. Härligt Jonte. Ja jäklar. Nu är det på gång i alla fall. Ja, det är helt okej. Helt okej fisk. Vi ankrar upp precis på det här jättetjocka natebältet. Upp. Och vi fick ju en hel del på jörk utanför bältet. Och ja, det är väl här jag har pratat om. Jag lär väl ändå slå ett slag för offset-riggad visläb. Åh! Så här ser det ut. I den tjockaste skiten. Det är så jävla coolt att fiska det här betet då. Det är nice. Ja, fin. Ja, se om jag kan lyckas skopa i den här. Ja. Behöver du hoven inte? Nej, jag tror inte det. Eller? Har du på? Ja, den är inte så jättestor. Ja. Åh jävlar, han var tjock i alla fall. På Notus. Alltså den viken vi har bakom oss med Nate. Alltså vi har bränt så några jäkla fina fiskar. 2 stycken som är, jag vågar säga 110. Men vi sitter hårt inne, vi har bränt dem. Så lät vi det vila och åkte tillbaks. Men den är fin, vilken fin gädda i kvällssolen. Har vi inför sista dagen på våran resa, på vårat äventyr. Och det är väl idag det gäller. Får vi se om vi lyckas leta på. Vi har haft en dag med riktig monsunregn och kalla vindar, storm. 2 dagar med riktig storm. Ännu mer vindar, så det har varit tuffa förhållanden. Men vi har också haft bra och fina dagar. Så det har varit kul. Riktigt roligt fiske har det i alla fall varit. Hur som. Det är inte alltid superlätt, så är det, men det vet vi allihopa. Men idag ska vi avsluta på några ställen som vi har varit tidigare och haft kontakt med stor fisk och sådär. Så får vi se hur dagen går här, så får ni hänga med på sista dagen. Såg du inte här inte? 2,3. Den är bra! Hårt! Nej! Du shit! Fan! Upp igen. 2 stora fiskar missade. Och det tar på psyke. Vindarna börjar öka. Ja, det är som det är. Man är för dålig. Oj, vilken firre. Äntligen har jag stått och kämpat den här blåsten, vet du, och kasta. Och så suger den här i. Så värt det. Den är pigg. Aj. Helt underbart. Helt underbart. Nu ska han få simma tillbaka.
Ja! Nu tar vi en större Jonte. Ja, nu jäklar. Jag tror den är bra. Ja, den är fin. Jävlar vad grov. Den är grov satan alltså. Sista dagen. Släpp. Ja, fy fan. lite redeem i alla fall. Vi ankar upp på ett natebälte och på en fläck så var det var ju så jäkla tjockt. För vi har kört en hel del Otus och Haku på slutet och Jerk har ju funkat, idag har det funkat helt okej ändå. Vi har fått en hel del små. Och så sopade jag in visläben rätt in i det där natet och bara knyckte hemma lite grann och sen bara så bara small det. Den är bra tjock alltså. Den är bra tjock. Och här blir det sprattla. Jäklar vilken buk. Vilken tjockis. Ja, sista kastet är gjort och vi är på väg tillbaka till campen. Vi vill skynda oss på, som ni ser i bakgrunden så är det väldigt mörkt så det är på väg in oväder här nu. Så. Ja. Och kapten han håller på att anordna en riktigt härlig avslutningsmiddag åt oss. Ja, vad jag har hört ryktesvägen så är rådjurssadel på menyn. Den avslutande fisken möttes in på endast strax över metern, men vägde nästan 8 kilo och fick anses som en värdig avslutning. Även om den riktigt stora klarar sig undan så lämnar vi Norrland och Mellanström, dess vyer och natur med en belåtenhet, men med en stor längtan tillbaks.